till tonlaga tonlagar ur Grandma Spaceman som kommer här. Jan, kan du presentera kommentarerna som du vill ikväll? Ja, mitt namn är Jan Jakobsen och är sjankare. Så har vi Martin Simonsen här som spelar gitarr. Och Johannes Wiberg spelar bass. Och sen nämnde Jutti. Och så har vi Torvald som spelar, jag vet inte hur jag det är. Vanliga spelar trummuset, man hade ju skattlet trummuset igår. Ja, det är bara som bäst för till. Vi får se rytm ju. Tidigare har vi att lägga sist handen och inte flövet skulle ju ut. Vad kommer vänta för att det kunna ta i flöna? Jo, det är ja, så stort lite sing along, men det är inte något som kommer att bra ut men det är bättre, det är så väl säkert. Till det värre ganska? Ja, ganska in vi. Men fast vi där tidigare det som en utfordring vi där hugga kom vi och sån och vi är klara ut att det är inte något nytt och det är inte något nyskapande men det ska helt ju det var lyckas som jag tror att underhålla folk. Ja, men vi känner också sanns att det kan till humor och är det framvist att det inte sank någon. Ja, annars hade vi inte körsta. Hvis det är humor så akkurat samma ladda vi. Ska det vara sån där festballada? Så väldigt. Annars kommer många vi. Och när kommer folk räknar vi kunna få så flöna för att det går? Jo, vi har sett ett datum som heter 8 juli och som allt gånger Atlant så kommer det där ja. Och tittar så inte förskon, ger det framvist att det inte joggar just nu. Ja, vi kör bara först så tar jag lite button och ska sen kör vi. Ja, det har vi föräldrarna nära glad för. Jonas, du skulle köra vid allt, men du sitter hem och slappar av dig. Ja, jag klarar det akkurat. Kom hem Jara morgonen. Så Jack. Så vi får bassen från där sen allt. Ja, jag ska röna eller leverera. Men hur ser det ut att spela live? Att möta in i studio och spela? Ja, det är dåligt. Festligt att spela live. Kan du spänt på att presentera de nya sansen så det går? Ja, jag hoppas jag faktiskt väl mot dem. I halvdelen där han blir festlig i går. Så jag hoppas det för Rika. Ja, Jon, kan du för att spela för kväll? Vi får spela en sång som man drev. Det handlar om en nog så läcker dronk, men så bara knappt busse. Det är så som händer? Ja, det är inte gått till texten den här så det är bort fram och Hilsangren han kommer att ja han kan marschen kanske förklara sig. Jag tror inte han nu gör text till. Är det så att det skriver så att de själva upplever eller? Ja, nej. Nu ska snacka kanske för några andra men nej det var inte. Marschen kan sitta Hilsangren kan snurra så. Det är han inte ranch live. Det är faktiskt en fattig familj, många pengar över och allt. Det är som Grandmas var Spaceman. Ja. Ja, men det är så att de skriver till sin egen egen liv, det måste jag säga. Men vi gläder oss att få det höra det kväll och aldrig får säga görs väl till Grandma Spaceman.